visa långsamt tempot ut. Varsågoda att visa arbetstillfällen tempo trav. Då tackar vi för det. 7,0, 7,0, 7,5, 7,5. Varsågoda att visa mellanskritt. Berätta att vi har två ryttare i delad ledning så här långt, Maria Berg och Camilla Hed. Och en lång. Får vi ta ner hästarna till skritt. Och då är vi varsågoda att visa ökat tätt och tätt.
så mycket. Vi tar ner hästarna till skritt. Och säger tusen tack till våra ryttare med en stor applåd. Och svensk mästare i fyrgång, tillika regerande svensk mästare i fyrgång, dock då på bärsärkor. Nu på Brian från Kåpa Håge, Vigny Jonasson, 7,80 år.